läggas in på datorn. Ja, vad bra Majsan! Wow! Kan du prata med mig nu? Nu kan jag prata med dig. Men det där ska läggas in på datorn. Ja, men det går ju snabbare. Då kan ni ju rätta om man är öppen. Jag springer upp med dem där uppe. Ska vi sätta där uppe? De tyckte att vi skulle sitta här nere och skriva. Ja. Istället för att springa upp med varje dag. Det blir väldigt... Men man kan ju samla upp en del. Men jag kan ta allihopa så får ni räkna. Ja, jag räknar Nej, om det men där. de får ju räkna om dem där. Nej, lägg inte ihop dem. Det är vi som räknar. Skulle vi ju höra bland annat. Men jag måste ha dem laxen och springa upp dem. Jag kan kolla. Nej, det blir väl bra. När man grillar till det. Ja. Eller så bit här. Men kolla då också bara så vet vi. Vaccination och men då har hon här då. Micke, glöm inte plåster. Ett plåster. Nummer 7 gör sig färdig.